뭐 있을까? �ag tror du har försovit dig lite. Du har väl inte glömt bort vad vi skulle göra? Vi skulle ju berätta en sak. Du menar... Just det! Telefonkatalogen! Du vandrar genom livet och pratar i en lur. Slår i katalogen och tror du vet hur. Bläddrar genom blad, blir en egen lilla del. Leta rätta numret, det är fel. Slitsar i katalogen, då blir du stor och stark. Eller gör som gubben här och svala av vart. Vid fem hon börjar röka, nu ska hon fylla 11. Man ner i katalog och fixa färsen själva. Vi hittar lätt rätt nummer. Mode skiftar ofta från skinnepunkt till jeans. Köp en dress av katalog, det fräschaste som finns. Tro det eller ej, katalogen gjorde sviden. Gör något annat med den, ladda video. Pressa i den! Zida upp och zida ner, vacka konsten till. Bli din egen mullaklod i livet konstnärs liv. En riktigt nyttig frukost är bästa start på dagen. Flingorna de äter här ger extra fart på magen. Check till middagen, bläddra upp en krog och ring. Synare i slangen, kommer ring i vattenuren. Kolla gula sidorna och fyll direkt i luren. Badar du sopor, är du själv en riktig slum. Vipska någon firma och gör upp i skräphusrum. Post och stöna jäklar till vardag för artisten. Ring det rätta numret och få hjälp med skönhetsbristen. Vi sätter upp ett nummer. Gör något som vi vill nummer. Det här blir för korkat, har du huvudet fyllt med. Här slirar vi på ordet, då blir det lätt en sladd. Den stolen är för trist, på den vill ingen sätta häcken. Ring din nästa månader så blir det stolen checken. Aj då, vilken svullan måste smärta gammal dam. Hon behöver hjälp att byta gammal amalgam. Oj då, vilken otur, jag tror att han har stannat. Har stilt en våld i brettet. Jag lever lik förbannat. Jag hittar lätt rätt nummer. Gör blott som jag din dummer. Hallå, har du sett lingonsylten? Lingonsylten? Får du väl slå upp i katalogen? Hallå, stopp där! Stopp, sa jag. Du som är lärare. Det är inte slut än. Den här filmen ska visas en gång till. Backa videon nu. Nej, inga män, utan backa videon. Gör det nu, dummer.